Hej, jag heter Rebecka. Jag går på samhällsvetenskapsprogrammet med beteendeinriktning här på Rekarne. Jag heter Samuel. Jag är lärare, beteendevetarinriktningen på samhällsprogrammet. Alltså, förutom de vanliga ämnena som alla läser på gymnasiet, svenska, engelska och matte, så det som är typiskt för beteendevetarinriktningen är väl att vi läser mycket psykologi, kriminologi, ledarskap. Det är en sån bred inriktning, vilket gör att jag kan plugga till vad som helst i framtiden. Och som jag som inte vet vad jag vill bli för någonting, så är det perfekt för mig. Den här är ju studieförberedande, så efter den här utbildningen så väntar ju några år på universitetet eller högskolan för att man sen kan ha jättespännande jobb som polis eller lärare eller kurator eller socionom eller jobba med ledarskap på något annat inom ett företag eller så. Alltså det handlar ju om att jobba och leda och hjälpa och stödja människor framöver. Alltså man lär sig jättemycket här. Ja. Det är väldigt bra. Och man får också bra med hjälp, alltså för lärarna finns nära till och vi kan liksom vara till hands även när man inte har lektion. Ja, och framförallt att det är sån bred utbildning. Det tycker jag verkligen är någonting. Alltså, vet man inte vad man vill bli, då tycker jag absolut man ska söka hit, för att det hjälper dig i framtiden, för att du kan byta spår i livet när du vill, för att du har en sån bred utbildning i grunden. Vi får besök av gamla elever här ibland som säger att det här var bra, jag har lärt mig så, jag kan mer än mina kursare. Och så är det en väldigt trevlig skola ändå. Ja, det är väldigt kul. Det finns många elever på skolan, men just här är det tajt och litet och trevligt. Det är liksom lite hemkänsla. Jag menar, vi är... Ja. Vet du inte vad du vill bli i framtiden, så tycker jag absolut att du ska söka, för att det här kan lägga grunden till mycket i framtiden. Men om du vet att du vill plugga och att du vill lära dig mycket, och att du vill kanske ta i när det blir lite jobbigt också sådär, för att du vill lära dig, då ska du söka beteendevetarinriktningen och få tre trevliga år. Absolut.